Vi vill påminna om en programändring här i TV1. Ishockey, Sverige-Finland, sänds inte efter Aktuellt utan kommer först 23.15 ikväll. Istället blir det ett nytt avsnitt av Hulken klockan 21.15. I TV2 blir det nu tema USA, 1930-talet. Här i TV1 blir det underhållning med anknytning till USA. Vi får se den amerikanska isshowen Ice Follies och rubriken är Glittrande och glatt.